idag så blir det Overwatch och vi börjar med att öppna lite lootbox tycker jag. Då ska vi se här, kom igen. Vi hoppas på något jättefint men det kommer vara helt väl, så det brukar vara. Åh, två blåa ändå. Det är ändå kul. Åh, kolla ett nytt skin till Diva. Ja, men det är mig. Ja, jag vet, men jag tycker ändå att den är ganska ful. Men det är bättre för att jag funderar på att köpa till Diva för jag har bara hennes originalskin. Och så fick jag pengar, gud vad roligt. Eller currency som det heter. Och så får man bara såna grejer som man redan har. Men gud vad trevligt. Vad ska man vara? Jo, vi kan ta. Jag ska vara Orosa. Oj, det är bara jävla vad Orosa. Jag tycker om Orosa. Men alltså jag känner så här, nu är det ju healer, nu vet jag så. Men alltså jag är typ healer ganska mycket i mina videos. Mm. Så jag tänker inte dansa efter andras sån där. Ibland klarar man sig utan healer, oftast inte, men... Nej, precis. Nu får de skylla sig själva. Jag är sniper, hörni. Nu är min sniper-debut här. Du är go, redan go, haft go! Nu kör vi. Nu är du den som vi brukar klaga på. Det kommer gå bra. Du är säkert en jättebra sniper. Jag är jättebra sniper. Mm. Kolla på min boll. Var är det där? Åh, du skulle kasta bollen i här i. Jag kan kasta min sköld där i. Nej! Oj! Jag visste inte att jag kunde stå här. Vart är där uppe? Ja. Vänta, jag ska kasta min boll till dig. Tack. Varsågod. Här får du en sköld också. Om du inte tutar dig för att man kastar upp skölden i den där. Va? Det, när man kastar in bollen i korgen så tutar det ju. Alltså det är så väl att man behöver ingen sniper på den här banan liksom. Nej, fast det finns en ganska bra sniperplats. Men I know, men där står ju den andra snipern. Jag kan komma och hjälpa dig med skölden. Jag kommer! Jag vill inte vara sniper längre, jag ångrar min mamma. Ja, men nu kan vi stå här. Men gud, vad han håller på. Ja, fy fan! Åh, oh, du fick han! Nice! Du fick tehevobbetu. Och shit, alla är döda här framme. Nu ska jag mörda Orisa! Nej! Kom tillbaka! Åh, jag vet, jag är så dålig. Nu tar jag över det här nu. Nej, jag är inte bra, det har jag inte sagt. Jag capturar! Älskling, jag fuxar det här. Åh, jag fick den andra snipen. Nu följer jag med här. Aj. De har sediata där bakom. Okej, nu behöver ni inte mig längre. Oj. Nej! Oj. Ja, men jag vet, jag ska inte vara så här några gånger som sniper, men jag bryr mig inte för att jag vet att jag inte kommer göra så bra ifrån mig. Och den där tänkte jag skjuta. Ja, Jesus, vi har sniper uppe där va? Det har det säkert. Jag är inte fullt i liv så jag är lite skraj om mig. Oh yes, mig frös när jag oh nej, nu dog jag. Det gick jättebra där. 6 player killstreak fick jag. Nu tittar jag på snipern. Det är du som är snipern. Ja, jag blir jagad av en Genji. Okej. Okay. Livet känns lite överlöst då. De tog över det. Jagade en Genji med snipern. Ja, men jag vet. Ja, men jag känner att jag måste göra någonting åt laget. Ja, för fan. Jag är på väg in till mitten igen här. Jag ser det. Du och Mercy. Där var den andra snipern. Yes! Där står hon. Ah, nej! Okej, jag fick... Kommer runt här! Nej, hon fick mig! Så, ingen kan gömma sig för mig. Nej, jag ser genom väggarna nu. Strid att jag inte är där bara. Så, nu. Jag har ju ändå dödat folk, det är väl ändå en... Ja, det är jättebra faktiskt. Oj, det är ändå du dödade en revansch. Du dödade den andra sniperna, ja. Ja. Om du tog din ult slut. I know. Jag ska nog gå på baksidan här, tror jag. Kan vi gå och ta över den där jäveln snart, eller? Ja. Understood. Ska på balkongen här brukar alltid stå folk. Så hoppar vi bak här och så bara pow! Nej, men stod det inte någon här nyss eller? Gud vad tråkigt jag känner att det här är att visa upp liksom. Ja. Repositioning. Åh, nu kommer alla här nu. Nu kommer jag dö och då kan jag byta. Nej. Åh jävlar. Oj, nu kör hon sån där. Nej! Jag ska precis sätta upp min ult. Åh, tack. Okej, tack ska du ha, ja. Mm. Jag förlorade min ult. Jag dog. Det går jättedåligt för mig nu. Men, jag tror jag ska byta. Nej, men du har en bra karaktär. Ja, fast jag liksom. Känns som att jag inte går ensam. Nu är vi alla här samma här nu. 85%, vi måste ta den där nu. Nej, inte Kurakurao. Ja, det här är inte våran. Ja, okej, ni går åt andra håll. Okej, jag var inte med er. Jag blir nervös.
get behind the barrier, det säger jag med. Ja. Oj, det fick den snipen mig. Ja, jag tänkte att jag kunde visst gömma mig. Nu är det... Oh shit, alltså kan vi ta det här? Det vore episkt om vi... Nej, nu är det kört. Nu är det prime already. Nu går den ner. Stäng in dit med hir! Fick du några bra kills då? Nej, och så bara jobba play of the game. Nej, men alltså, ja. Ja. Jag brukar ju som sagt vanligtvis köra healer, så att jag är inte så van vid få kills. Nej, precis. Nej, men vi provar igen här. Ja, vi har ju en healer med oss nu i alla fall. Jag ska inte köra Orissa den här gången. Är du säker? Ja, jag är helt säker faktiskt. Nej, jag minns när jag körde Orissa första gången. Typ så har jag aldrig kört den innan. Det var så pinsamt, men det gick bra till slut. Jag ska nog ripa lite, jag tar ripor. Ripar? Du är rivig, David. Riv! Är det bara ett skott på luckorna? Oh shit, Reaper är ju den bästa karaktären. Oj. Ett skott på luckan så dör den. Nu ska vi bara analysera situationen här. Ja, men det har ju gått bra med Yankees här innan. Ja, jag ska bara skriva till den här. I was there all the time. Jaha. Varför var det ingen som var inne och kappa? Jag var där hela tiden. Det var jag som klagade på att ingen var där. Ja. Nu gör vi lite så här. Så här, så. Come and face me! Skrämmer vi folk lite. Oj, jag fick faktiskt skada. Yes. Nu ska jag skjuta deras pilbågsgubbe i ryggen här. Jag fick han! Yes, jag kommer in. Jag kommer in, Reinis. Du och jag. That's a fine, how do you do? Åh, det där livet ska jag ha. Tack oj, så. Oj nej, du kastar den för högt ju. Jag hör sniperskott någonstans. Jag gör det, nej. Alltså kan vi, åh, den där Genji hade så lite liv. Sniper där borta. Där borta står hon noga. Ja, jag tar och teleporterar dit och tar den. Wow. Här borta var hon, ja. Jag fick snipern. Bra. Du bara skrattar, ja. Nej. Och Orissa här. Men där är hon. Hon dog. Oj, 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 oj. Contesting point. Det är någon här, ja. Ja, det är Genji. Ja, men det är alltid Genji. Han är så jobbig. Ja, men han är, det är ju det, han är bra till om man säger så. Han är den där jobbiga i släkten som alltid kommer att stå. Ja, typ. Var det våran som lät? Ja, det var det. Men var är alla? Där är han och jobbig. Nej! Vi har en jättebra healer, känner jag. Mig. Vad sa du? Du har en jättebra healer, känner jag. Ja, det är bra. Så du kör die, die, die nu? Japp, det gjorde han. Man märker när det kommer in en Reaper och inte bryr sig om att skjuta. Men Hunter och Bobbun kom nej, in nu. Nej, oj, det var den Hunter och Bobbun. Alltså, det var han så mycket att tänka på där. Ja, han fick tre pers. Han fick dig också, älskluck. Jag skyndar mig in på punkten. Oj, jag fick dö på någon. Alltså, din sniper, du kan inte stå där uppe och tro att du inte ska dö. Där dog du. Här ser inte upp det Iris. Nej, nu kör vi här. De har 0%. Vi hade nästan jag tagit den där. 5 i liv. Jag kan köra min die die, men jag måste... Nej, okej, jag kommer snart. Jag dugade. Men nu har vi 93%, ja precis. Så nu... Nu får vi det snart. Det är ingen där va? Vi kommer ta den här. Det är inte det. Vi vuddar! Och jag, nej, men de är ju här nu liksom. Det är ju det som är problemet. Men jag ska låta alla dö nu, för nu kommer jag in med min ult. Okej. Nej, nog... Jag hann inte! Nej! Jag kör ulten nu! Det var ser svart mig? För mig. Nej, det var svart för mig. Fan också. Åh, nej. Och jag var så jävla cool när jag ultade precis i slow motion där. Det vill jag se. Nu är det 1-1. Ja, nu är det en till. Nu måste jag skärpa till mig. Jag känner att jag är väldigt borta som vanligt. Nej, nu ska jag inte vara Yankees. Det löser sig. Vet du vem jag ska vara? Alltså, jag är så imponerad. Ett skott på en lucka så flyger det bort. Men mig är också sån där. Hon har 2 skott tror jag på luckan. Nu har du tagit alla luckor. Nej, 1 skott. Så jobbig. Är du... Ja, du är mig, ja. Ja. Jag vill. Så. Ja, nu är det slut på luckor tror jag. Nu, ja, det tror jag med. Yes! Hej, hej! Nu går vi! Nu. Var ska vi? Igår så tittade jag på sån här, vad heter det? E-sport med Overwatch. Just det. Ja, jag visade ju det lilla klippet för dig. Ja, precis. Med Reinhardt som mördade alla. Gud, vad episkt det var. Nu är några som heter Runaway i Korea. Aha, okej. Okay. De är koreaner eller vad man säger. Ja. Och det var så episkt var det.
Oj! Oj, jag fick han! Eller inte fick han, alltså. Det är... Ta sönder hennes sköld här. Så är vi. Reaper är inne, jag försöker att... och så har vi Genny där såklart. Alltid Genny, överallt. Ja. Men vet du det bästa med mig? Ja, jag vet vad det bästa med mig är. Jag vet är det så cool. Det är cool. Ibland måste jag ställa mig i hörn och bara återhämta mig. Ja, exakt. Där är jag. End of the line! Det är så kul. Reinhardt, han kommer in och puttar in honom i väggen. Han bara, end of the line. Fegis, kom hit. I need life! I can't help you with that, my dear. Nej, men den där, tack. Förstanten! Jag tycker Reaper är en rolig karaktär att spela. Nu tar alla den vägen. Jag... Okej, jag tänkte gå åt andra hållet. Jag tänkte om man skulle ta... Och gå bakifrån. Jag kan inte prata och spela. Nej, men du, jag kan inte heller prata. Så det är intens där. Låt draken konsumera dig! Jag hörde den, då trodde jag att det var våran drake. Ja, jag blev lite kissnödig. Eller tvärtom, inte våran drake. Den där ruschen. Jag tror jag fick headshot. Där. Som vanligt är du här, va? Och förstör. Ja, och först, jävla Genny, allt det där. Jag fick henne igen! Alltså, idag, I'm on fire. Fast det är inte den. Ja, det är bra. Ulfsklung. Ja, ibland vet du. Okej, den slog han tillbaka på mig idag. Nu hör jag Reapers. Nej, det kommer en diva in här. Itana. Pow, pow, pow! Och där ja! End of the line, Reinhardt. Nu kan jag döda alla här. Vet du, Reaper? Det var ett misstag du gjorde. Att du inte la märke till den här lilla mejen. Nej, jag dog av draken där. Oh my god. Gud. Jesus. Hjälp mig, tack. Nej! Jesus, hjälp mig. nej. Ja, tack. Och scream and scringerang. Det var jättebra scream and scringerang. Hoppas det blir play of the game. Vadå? När hon ult eller när hon ultar, ja. Ja. Oj. Men holy shit! Helig bajs. Nej, nu kör vi. Ja, det är bra. Vi vunnade. Oh, nice. 2-1 till oss. Kan jag få den här sista? Ni suger, vi är bäst. Nej. Ni suger, vi är bäst. Ja. Gud, vilken bra sång. Men sluta. Det var ju den där du mördade flera gånger. Ja, hon mördade. Titta, där nu tar hon mig. Det är ju tack vare mig hon fick sin ulta. Kimmy tog hon där, ja. Och det var där liksom. Nej, ska hon... Hon är out of aim, ju. Ja, ja. Vad är det? Så dålig! Dålig windbreaker. Nej, hon fick ju den till slut. Ja, okej då. Ja, med kobra. Jag ska rösta på våran healer. Jag fick 15 objektiv kills. Nej, men jag gillar ju dig, så jag tummar upp dig. Okej. Men vet du vad? Vi gör så där. Och så tar vi live game. Ja. Vi tackar för en så vacker. Men jag har inte fått några highlights. Jag tänkte att hon gjorde någonting bra som sniper. Men det gjorde jag ju inte. Man brukar alltid få en highlight. Ja, men inte jag. Nej, jag men jag var du du? Nej, men så jag tyckte jag gjorde bra ifrån mig också som mig. Ja. Men ibland vet du. Det, alltså det här är ju... Ja, det här är första gången vi kör idag. Så ja. Att, då känner man kanske lite kaxig så fort man får en. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Tack David! Tackar! Stay strong, you have the power! Bye!